Från månen till Mars, vidare ut i universum. Rymden vidgar våra horisonter, men visar också människans begränsningar. För vissa väcker den nyfikenhet, för andra ren fobi. Samtidigt pågår ett nytt rymdrace där miljardärer, stormakter och forskare tävlar om att ta nästa steg ut i kosmos. Kommer människan att nå Mars? Författaren, kulturjournalisten och rymdfantasten Maria Kyrchen har följt den här utvecklingen länge. I vår bokserie Sikt nummer 4 medverkar hon med essän Mot stjärnorna mellan dröm och verklighet, där hon skriver om Elon Musks Marsdrömmar, rymdsamarbeten mellan nationer och företag och sitt eget möte med den legendariske kosmonauten Sergej Krikaljov. Jag träffade Maria för ett samtal om varför rymden fascinerar och skrämmer, om vad som faktiskt händer med våra kroppar och hjärnor när vi lämnar jorden och om vad vårt sätt att tala om rymden avslöjar om oss själva. Det här är Siktpodd med mig, Anders Kraft. Tryck följ och gilla så är ni med oss på vår resa varje vecka. Hej Maria. Hej och tack för att jag får vara här. Det är väldigt roligt. Du har skrivit om rymden i många år. 2019 kom din bok Rymdens alfabet ut. Där hyllades du för sättet som du förenade vetenskap, tro och känsla. Nu i din text i Sikt nummer 4, Mot stjärnorna mellan dröm och verklighet, så återvänder du till rymden. Vad är det med rymden som fascinerar dig så mycket? Den är stor. Det var där det började när jag var 6 år och låg och skulle sova och började tänka på det här med ljusår som ju är ett längdmått. Det är inte ett tidsmått, och att ett ljusår det är så lång tid som ljuset färdas på 1 år. Och jag började tänka, men det är ju jättelångt. Jag började fatta hur stor rymden är. Och jag upplevde det som fantastiskt. Och det har jag gjort sedan dess och bara velat lära mig mer. Tyvärr utan att ha någon matematisk begåvning att tala om. Så att det får ju bli från det poetiska hållet och det essayistiska hållet som skrivande nyfiken människa som tittar på rymd och rymdfart utifrån. Så du slukar allt du kommer över? Allt jag kommer över slukar jag, och det finns ju mycket. Så jag har ju inte läst allt som har skrivits om rymden genom århundradena. Men det är ju det också som gör rymdens storhet så härlig. Att det finns alltid något nytt att hitta och upptäcka och fascineras av och skrämmas av. För rymden är ju skrämmande också. Jag känner människor som har rymdfobi som tycker att rymden är så stor så att de på allvar har fobiska reaktioner, som när man är rädd för trånga utrymmen eller höjder eller spindlar. Och det kom som en överraskning för mig när jag förstod det. Att rymden kan väcka den skräcken. Men jag har förstått att det är vanligt. Och jag respekterar det, för jag kan fatta att det skrämmer. Så här nere på jorden så finns det de som har ren fobi, alltså sjuklig fobi. Ja, eller en fobi som de inte kan bemästra, som gör att rymden är otäck för dem att tänka på. En ung kvinna sa att jag klarar inte av att se bilder av solsystemet. Du vet, när man ser solen och planeterna som små bollar som cirklar där ute i ett stort mörker. Hon sa att nej, det blir för hemskt alltså. Och hon tyckte själv att det här var en begränsning. Men jag förstår henne. Jag känner inget förakt för en människa som känner på det sättet. För rymden är stor och den är kall och den är likgiltig. Och den kan döda oss på minuter om det kommer en jättestor sån här asteroid och krockar med oss. Och ändå är du så fascinerad av det. Eller är du fascinerad av det därför? Jag är fascinerad av att det ställer på sin spets att människan faktiskt inte bestämmer allting. För vi är ju en art som gärna skapar en bild av oss själva som skapelsens krona, som vetenskapens herrar. Det är vi som vet, det är vi som kan, vi kan göra vad vi vill. Vi tar för oss, och det är bra till en viss gräns. Men det är också bra att komma ihåg att det är mycket vi inte råder över, och att den respekten som det väcker skulle kunna vara lärorik. Du skriver om Buzz
Aldrin, Mm. den andra människan på månen, Mm. som idag är nästan 100 år gammal, ivrigt propagerar för en bosättning, inte på månen utan på Mars. Mm. Det har varit hans käpphäst i flera decennier. Helst ganska snart också. Ganska snart. Han vill att det går undan och han tror att det kan gå undan. Och när man tittar på de planer som rymdnationer har, både USA, Europas rymdorganisation ESA, man tittar på Kina, Ryssland, kanske inte så mycket Ryssland. Jag vet inte om de har börjat falla tillbaka i det stora racet av olika anledningar. Men Kina, USA, planerna är avancerade och man tänker sig att vi kan 2030, 2040 tror jag är satt som ett datum. Men det är första landningen på Mars. Första bemannade Marslandningen. Vilket ju är något annat än en bosättning. Så det som är mer permanent. Först ska man åka dit. Först måste man, som vi gjorde med månen. Ja, men eller hur? Mars då? Varför är det så? Ja. Varför ska vi dit? Ja, om du frågar mig personligen så känner jag rent subjektivt att vad ska vi där och göra? Alltså att ta sig dit och sen åka hem igen, fine. Vi är en nyfiken art. Vi vill se, vi vill undersöka Mars. Och så långt är jag med. Men bosätta sig på denna extremt ogästvänliga plats. Jag ser inte poängen, det måste jag säga. Så du som rymdfantast är inte så där tokig i att vi måste vidare, vi måste ut, vi måste bosätta oss. Nej, vi måste... inte bara är det väldigt, väldigt svårt och våra kroppar är inte gjorda för rymden så det skulle kräva extremt mycket artificiell omgivning för att vi skulle klara av det fysiologiskt. Och sen också, vad ska det vara bra för? Hur realistiskt är det att vi kommer dit? Att vi kan åka dit? Bemannat till Mars? Att vi kommer dit, det tror jag att jag får uppleva om jag får ha hälsan och bli lika gammal som Buzz Aldrin. Så kan det nog hända, för jag tror på det där målet att det är möjligt 2040 om allting rullar på och samarbeten funkar och teknik utvecklas och så. Men de där... Jag tror att den permanenta bosättningen på Mars är en science fiction-fantasi. Men teknik utvecklas fort. Det vet vi ju apropå Apollo-projektet och månlandningarna att det gick ju när de som hade möjligheten ville. Så gick det ju väldigt fort att utveckla någonting som ingen hade vågat drömma om så sent som för kanske några decennier innan. Så att vem vet? Det går inte att veta. Men just därför kan man ju spekulera också. Teknik utvecklas fort. Det utvecklas som vi såg då, som du nämner, Apollo-programmet till exempel i USA, men också genom tävling, konkurrens, men också samarbeten. Vad är det för saker som krävs? Vad är det för samarbete som krävs att vi ska i så fall bosätta oss? Ja, det krävs ju, skulle jag säga, samarbeten av en mängd olika slag. Tekniskt, politiskt, kanske existentiellt. Det är ju redan så att uppe i rymden så måste du samsas med människor som har en annan religion än du. Det har varit muslimer uppe på rymdstationen ISS, eller i alla fall en muslimsk astronaut som troget varje dag bad sina 5 böner vänd mot... Ja, det gick inte riktigt att vända sig mot Mecka i rymden för att han snurrade ju runt jorden i en väldig fart. Vilket ledde till att ett rymdråd i hans, alltså ett muslimskt islamskt råd i hans hemland Malaysia kom fram till att men om man är i rymden då får man tänja lite på det där var Mecka ligger. Och det är sånt samarbete som jag tror kan vara väldigt välgörande när det gäller rymdsamarbeten. Att för att få det här gjort, för att komma ut i rymden så måste vi vara lite pragmatiska när det gäller saker vi tror på och vi står för och så vidare. Att okej, vi säger att Mecka ligger ditåt då. Så funkar det i alla fall. Så det tvingar oss att anpassa oss på ett sätt som vi borde kunna göra på planeten jorden, men inte gör. Nej, det är ju det som är lite sorgligt. Om man tänker nu har vi, just nu så är det 13 människor uppe i rymden i låg bana nära jorden. Alltså det är ju närmare mellan jorden och rymdstationen ISS än mellan Stockholm och Malmö, det kan man ju komma ihåg. Den rymdstationen ligger 40 mil upp i luften och snurrar kring jorden, bemannad sedan 25 år. Det är jättenära. Ja, det är jättenära. Men det är rymden med vad rymden kräver och
Då har vi på rymdstationen ISS 3 ryssar, 3 amerikaner och 1 japan. En av ryssarna åkte upp med SpaceX tillsammans med 2 av amerikanerna. En av amerikanerna åkte upp med ryska Soyuz tillsammans med 2 av ryssarna. Alltså så där ser det ut. Så där i rymden gäller inga hittills då i rymden gäller inte spänning mellan länder, konflikter, krig. Det påverkar ju sättet. förstås, men man kan välja. Om man är tillräckligt benägen att vilja ha den där rymdstationen, då måste man samarbeta. Det går inte annars om inte länder skakar hand med varann till exempel. Och man är väl tillräckligt villig att ha ISS uppe kvar än så länge för att det ska trumfa andra nationella konflikter nere på vår jord. Mm. Du nämner flera av de nationer då som är med på ISS. Behöver USA och Ryssland i rymden? Vad ska man säga om det? Det har ju, alltså redan tidigt så var ju USA och Ryssland, dåvarande Sovjet, egentligen mycket mer samarbetande än vad den här officiella bilden gav sken av, som ju bara visade upp en kapplöpning mellan ideologier egentligen. Och så var det ju också. Det ska man ju inte bortse ifrån, men det var ju också så att till exempel på 70-talet sovjetiska och amerikanska astronauter dockade med varandras kapslar och umgicks med varandra i rymden. Och det rimmade ju inte riktigt med den här kapplöpningsmodellen som då också var giltig. Men... Så i rymden kan vi umgås, men sen finns det på planeten där nere på jorden finns det politiker som måste få sitt. Ja, det är som att jag tycker att det här hur vi beter oss i rymden skulle kunna lära oss någonting om beteenden på jorden, men än verkar det ju inte riktigt ha hänt. Om vi skulle kolonisera rymden mer då, skulle det göra oss gott allihop då? Skulle vi börja se saker på olika sätt? Eller är det bara för ett fåtal utvalda 13-15 stycken? Det är ju det där att det är en elitär grej att åka ut i rymden. Det är inte så att jag skulle kunna göra det eller ens vilja, eller vem som helst. Utan det kommer att förbli någonting för en utvald liten skara att verkligen fara ut dit. Och det är extremt kostsamt och det kommer det nog också förbli. Och det är ju 2 faktorer som innebär att nej, rymden är inte för alla. Och man kan med fog fråga att är det rimligt att lägga ner miljarder euro, dollar, whatever på att ta sig ut i rymden när den här planeten behöver så mycket. Och människorna här, alla de människor som aldrig kommer att flyga. Hur svarar du på den frågan då? Jag brukar ju det här gamla vanliga man tar till när det är komplext. Att det är komplext. Det är dubbelt för att utan de här drömmarna och utforskandena av okända platser och okända sammanhang så är det ju saker vi inte skulle lära oss. Alltså då menar jag saker som faktiskt ändå kan komma alla till del. Som i rymdforskningen Gore-Tex. Nej men att det blir... Gore-Tex, materialet Gore-Tex. Ja, materialet Gore-Tex. Det är väl inte hela planeten som behöver Gore-Tex. Men det är ganska användbart. Ganska användbart. Ganska och det behöver utnyttjat. inte vara i rymden eller stenrik för att ha Gore-Tex i den här kläder. Berätta för Maria, Gore-Tex som exempel. Vi pratar om olika typer av material som testas i rymdfärden. Ja, material. Gore-Tex är ett exempel på någonting. Exempel på det och det finns andra material. Fanns det, man kan säga, med skapades för tuffa miljöer. För rymdsammanhang basically. Och sen blev det väl använt där nere på jorden. Ett varumärke många känner till. Ja, och jag vet inte om det var just Gore-Tex varumärket som kom till, men det var tekniken som sen har applicerats på jorden i material. Så det är ett exempel på när vi behöver åka ut i rymden för att upptäcka bra material som man kan ha när man plockar svamp. Ja, typ. Och det säger väl också någonting om arten Homo sapiens, kan jag tycka då, att vi krånglar till det ganska mycket för oss ibland för att vi gillar det. Vi gillar och liksom, men vad händer om vi gör det här? Oj då, det här blev inte bra. Allting exploderade. Eller också, oj då, vi hittade på någonting jätteroligt här. Vad bra, det hade vi inte gjort om vi inte hade... Alltså, så där håller vi på. Vi spårar i tillvaron. Det är sådana vi är. Ja.
I din text i Sikt så citerar du den legendariska kosmonauten Sergej Krikaljov som sagt bland annat då: rymdfärder kräver att man gillar problem. Vad menar han med det? Som jag förstod honom när han sa det, så menar han precis det han säger. Det vill säga att när ett problem uppstår som man måste lösa, då blir man glad. För ett problem, kul, nu ska vi se hur vi fixar detta. Jag är väldigt främmande för det här sättet att se på tillvaron. Jag gillar inte problem. Jag vill ha det lugnt och skönt och sitta under min korkek och drömma om rymdstationer. Men om du är på en rymdstation, och då kommer det att hända saker varje dag. Som du måste lösa. Ja. Ingen hör dig i Europa. Ingen. Och hjälp. Ja, egentligen. Eller kanske de gör. Ja, på markkontrollen har ju om du ropar, men de kan ju inte åka dit och fixa något åt dig. Så att, och är man då en sån som jag som säger nej, gud vad jobbigt, jag vill inte, nej, usch. Då är man ju inte rätt person på en rymdstation. Krikaljov verkar vara av en annan art då, eller en delart än du och jag. Annat Du träffade honom. Ja. Och ska vi säga det, Sergej Krikaljov, ryss, 2005 så slog han rekord i antalet dagar i rymden, alltså ihållande tillvaro då. Ja, ihållande tillvaro. 748 dagar, 2 år. Och du träffade honom i Moskva. Ja, innan när var det? Berätta. Brakade löst. Allt brakade innan allt brakade löst. Innan allting blev så hopplöst. Det var 2017. Och då hade jag av en ren lyckträff fått chansen att prata med honom, för det är en strängt upptagen person. Han håller på med rymden hela tiden i olika sammanhang. Men han sa så här, att jag hade åkt till Moskva och liksom tänkte jag stannar här i 2 veckor, för jag visste att han skulle eventuellt kunna någon gång under dessa 2 veckor. Du visste att han var på land, han var på jorden? Ja, han sa att jag är tillgänglig under dessa 2 veckor och jag sätter mig i Moskva och tänker att det kommer ju aldrig att hända. Och sen första kvällen så ringer hans kompis då som sköter den här kontakten och säger ja, Sergej meddelar att han kommer ju absolut inte att hinna med det här, så det är lika bra att vi gör det direkt. Och det tror jag också är ett lite rymdigt sätt att hantera saker. Ta tag i problemet direkt. Genast. Lös det. Istället för att skjuta upp. Hur var det att träffa honom? Det var ju väldigt trevligt. Det var ju, man kände en knivskarp människa. Så där som man blir lite rädd, du vet. Väldigt skärpa. Och väldigt, skulle jag säga, varm samtidigt. Så det är klart. Vad fick du där för frågor då? Ja, jag kommer knappt ihåg, men jag frågar ju hur det var, alltså rent mänskligt att vara på en rymdstation tillsammans med men med andra människor. Man lever väldigt tätt in på varann under pressade förhållanden. Där utanför är det bara dödlig rymd. Hur är det? Och så sa han att dels måste man ju vara noga med vilka personer man parar ihop med varann. Hur sammansättningen av en besättning ser ut på en rymdstation spelar ju roll. För vi har ju egenskaper. Även om vi är astronauter så kan man ju vara si eller så som människa. Och då gäller det att det inte skär sig i rymden. Och sen sa han också att det underlättar väldigt mycket om man har humor. Jaha. Humor är en bra grej i rymden. Därmed alltså? Ja, därmed. Så att man inte snöar in på ja du vet, när man inte kan skratta åt saker utan allting blir så här gravallvarligt. Så dyker upp ett problem, då får man skratta lite åt det och så får man försöka lösa det. Ta det med humor, försöka lösa det i god sämja med sina kamrater där uppe, ja. Ryssland, de hade ju ambitioner. Det var den här kapplöpningen som du pratade om. De var först med att skicka upp en hund. Ja, de var först med mycket. Först med mycket. Ja. Första. Och de är ju fortfarande en betydande rymdnation. Det tycker jag inte man kan ta ifrån Ryssland. Att så är det. Och sen är det ju geopolitiken har ju förändrats något så ofantligt. Jag menar 2018 var det fotbolls-VM i Ryssland. Det är ju liksom otänkbart, sådana saker. Går knappt att tänka sig idag. Och det tycker jag, det är tråkigt, sorgligt är det i allmänhet. Har det påverkat deras position som rymdnation? Det måste det ju ha gjort. Jag kan inte redogöra för hur och jag är inte säker på att den har försämrats, för att hela världen består ju inte av Europa och USA heller. Vi har Kina, vi har Indien, också 2 betydande rymdnationer, i synnerhet Kina. 6 av de 13 som är i rymden just nu är ju kineser
på den kinesiska rymdstationen Tiangong, det himmelska palatset. De har väldigt poetiska namn på sina rymdfarkoster. Vad vill de I rymden? Jag tror de vill samma som alla andra. De vill upptäcka rymden, de kanske vill behärska rymden, de kanske precis som väst och Ryssland vill använda rymden, alltså strategiskt, militärt också. Den aspekten av rymdfart finns, den är betydande. Och samtidigt så säger ju Kina att de också vill ha rymdsamarbeten med, så att säga, oss andra. Och välkomnar det, och att det inte finns kineser på ISS ska ju bero på att USA har vägrat. Däremot så har Sverige varit med i samarbeten gällande Tiangong. Jag vet inte exakt vad det är Sverige har gjort, ska jag bekänna, men det är ju inga vattentäta skott. Så. Hur ska vi se på det? Det är ytterligare en stor nation med stora kanske ambitioner. En nation som tar mycket plats på planeten, som har ett ska vi säga, milt uttryckt utmanande sätt att driva sin regim. Ja. Det är bra eller dåligt att de är med där uppe då? Ja, det är ju samsas lite, eller kommer de dominera? dubbelt skulle jag vill tro, det kanske önsketänkande, men som sagt, för att det är så pass komplext det här med rymdfart, så jag tror att det är svårt att dominera rymden oavsett vem man är, utan man får nog finna sig i att även andra kommer att hålla på där uppe. Och i glada stunder så tänker jag ju på den här filmen The Martian. Jag vet inte om du har sett den. Det är Matt Damon som blir strandad på Mars. Det är en väldigt rolig film och varm. Och där allting löser sig ju tack vare att Kina ställer upp. Kineserna där uppe i rymden ställer upp för att hjälpa den här astronauten hem. Och innan dess har han kört runt i sin Marsbil och spelat den här David Bowies Starman. Och då blir man varm om hjärtat om man är gammal Bowie. Fantastiskt. Och det är ju den här fredliga, alltså att jag vill tro att rymdfart kan vara fredsbefrämjande av sådana anledningar som att vi behöver varandra för att få det här att hända. Och förstås den andra sidan är sånt som Stjärnornas krig, US Space Force, det vill säga att även rymden blir en faktor i militarisering. Och så har det ju varit länge. Och det är ju högst otäckt att tänka på att man kan bli beskådad av satelliter, att man blir beskådad av satelliter där uppe som inte vill en väl. Det finns ju satelliter som i alla fall utgångspunkten är att de kan göra väl. Ja. Jag tänkte vi skulle prata om Elon Musk och hans SpaceX. För det är ju mer och mer, och det har det väl kanske alltid varit, privata initiativ, privata samarbeten. Ja, men hans pojkrumsfantasier som du säger. För det första alltså, Elon Musks imperium eller vad man ska säga, det var ju inte så att han med 2 tomma händer skapade SpaceX för egna pengar, utan det fanns ju och finns i USA uppstartsbidrag och olika typer av funding och skattemedel och samarbeten med NASA. Så att redan från början så var ju SpaceX ett så att säga hybridprojekt mellan statliga pengar och privat företagsamhet. Och det tror jag också är någonting som rymdfarten helt enkelt behöver. Jag tror inte på en helt privatiserad rymdfart. Jag tror inte att det är möjligt. Under Thatcher-eran så skickades det ju upp en astronaut, en brittisk kvinna, och Thatchers projekt var att hon skulle, den uppsändningen av henne skulle vara helt privatfinansierad av näringsliv. Och hon lyckades, Interflora tror jag ställde upp med pengar och några till. Men det slutade ju med att Gorbatjov sköt till pengarna, alltså Sovjetstaten sköt till pengarna som behövdes för att hon skulle kunna komma upp till Mir, den sovjetiska rymdstationen. Och det berättar ju någonting, att det där privata initiativet, okej, snyggt, bra försök, men jag tror inte att privat näringsliv räcker ända fram. Samarbetet är ju så här i efterhand låter nästan osannolikt med privatiseringens järnlady.
och då perestrojka. Ja, det är mycket med Thatcher som är i Sovjet, när Sovjet var Sovjet fortfarande. Vad får du använda det här ordet pojkrumsfantasier ändå om Tesla och SpaceX? Det är alltså, SpaceX är ju uppenbarligen en materialiserad fantasi i så fall. För att SpaceX arbetar ju tillsammans med NASA, tillsammans med Ryssland, apropå samarbeten med uppskjutningar. Alltså. Men däremot, som sagt, det här med den interplanetariska arten människan, att vi ska besätta andra planeter och vi måste bosätta oss på Mars för vi kommer att förstöra jorden och allt annat han säger, så man känner att detta är inte jordat i vad ska man säga, inte realism och inte heller faktiskt i omsorg om mänskligheten, utan det här är någon spidad typ som sitter och pratar högt om sina egna fantasier. Och så nu är det ju lätt att dissa Elon Musk efter det han har tagit sig till i samband med Trumps nya maktövertagande. Men jag vill säga faktiskt att jag har alltid varit skeptisk. Jag har alltid känt att det är någonting med den personen som inte är bra. Jag kände så när han skickade upp sin gamla Tesla i rymden som ett PR, så kan den åka genom rymden då bara för att han ville det. Det är liksom barnsligt. Och jag tycker inte att människor med så mycket makt, inflytande och pengar ska vara så barnsliga på det sättet. I din essä i sikt så skriver du om de här påfrestningarna för människor att vara i rymden. Förutom isolering, psykisk stress, risken att bli galen, så är det tydligt att den mänskliga kroppen, den är inte gjord för att lämna jorden. Vad är det som händer? Berätta. Vad är det som händer med oss när vi ger oss ut? Det som dels händer när det inte finns någon gravitation, eller när det i alla fall inte känns som att det finns någon gravitation, det är att det får en mängd effekter på organismen. När det gäller skelettet som urlakas, man kan få problem med synen, det kan hända en hel rad väldigt jobbiga saker i det som kallas tyngdlöst tillstånd. Till exempel ombord på ISS. Och det är ju ett av de stora problemen att lösa vid en längre marsfärd. Den skulle ju ta några månader, enkel väg. Och det är ingen lek, för att det kan göra människor allvarligt sjuka att vara i rymden, så pass allvarligt sjuka så att vi helt enkelt inte klarar av att befinna oss där under längre perioder. Och i yttre rymden så är också strålningen en faktor. Att cancerrisken ökar ju något enormt om du färdas långa sträckor mellan jorden och Mars. Och det där, alltså vi är duktiga på teknik, den här arten, så det kan säkert vara så att vi hittar lösningar på det. Och på andra saker, att man hittar ett sätt att skapa konstgjord gravitation kanske på de här Marsfarkosterna, som ju då som sagt ska vara ute i månader i en maximalt farlig och ogästvänlig omgivning. Men det är så att våra kroppar är gjorda för att vara exakt där de är, det vill säga på jordytan. Och ändå ger vi oss ut. Ja. Och det är de fysiska besvären vi pratar om där, men den psykiska pressen också. Psykiska pressen. Du talar om månader och kanske år om man ska vara ute. Då. Ja, och det där är ju någonting som åtminstone NASA och säkert alla som funderar på marsfärder tar på djupaste allvar, det vill säga att folk, även om man tycker att det här är en otroligt psykiskt stabil människa och extremt lämplig person som vi skickar iväg, så finns inga garantier för att den människan inte efter någon månad ute i ändlös rymd flippar. Och jag tänker ju på Kapten Haddock när han ska gå hem till Molinsar från Kalkyls månraket i den underbara serien Månen tur och retur med Tintin. Att det han gör där, sånt skulle kunna hända. Att man blir bara han blir tokig. Ja, han blir så. Han är ju dessutom full för han har ju tagit med sig whisky. Ja, han är ju svårt alkoholiserad. Ja, men det är ju inte det egentligen som är primärgrejen där, utan just det här, nej men jag vill inte vara här längre, jag står inte ut. Jag vill hem. Jag sticker hem nu. Och det är ett alternativ som inte finns. Du kan inte göra det om du är halvvägs till Mars. Det finns ingen väg hem förrän det är dags att åka hem tillsammans med de andra enligt schema. Och
Och det är klart, man kan dra paralleller till polarfarare, till andra som har gjort färder på jorden in i väldigt ogästvänliga landskap. Det är ju ingen slump att astronauter tränas på Antarktis till exempel. Så det är klart, vi har ju en tåga och en uthållighet, vissa av oss, som kanske skulle innebära att vi löser det där. Men blir någon galen på en rymdfarkost så kommer det att påverka livet för alla på den farkosten, och det kommer att kunna ställa till så oöverstigliga och farliga problem. Och risken är reell. Så det är inte bara i de här rymdfilmerna när det händer, när alla är isolerade och tvingas möta monster eller precis, folk som blir tokiga. Nej, det är en äkta risk. Du träffade ju den kosmonaut, alltså astronaut på ryska, som varit längst där uppe. Alltså som då hade varit, nu finns det andra. Sergej Krikalev. Ja. Märkte du någonting av det här? Pratar han någonting om det här? Nej, han pratar inte så mycket om det. Jag föreställer mig att han faktiskt hade så pass mycket humor så att han förmådde tackla även de konstigaste situationer med just en nypa humor och glädje inför problemen att lösa. Men det är klart, så lång tid i rymden det tar på en människa. Jag har sett YouTube-klipp, filmer från hans landning efter den där långa perioden. Det är en totalt likblek stackare som kommer ner. Fullständigt. Jag har aldrig sett en så blek människa. Han har ju inte varit i solen då. Bara en sån sak på hur länge som helst. Och det är inte lätt att vara i rymden för någon. Nej, och näringsämnena i tub som man ska äta och D-vitamin, det räcker inte. Nej, inte riktigt alltid, alla gånger. Det är ju så fascinerande, Maria, det här. Den skrämmer ju. Rymden skrämmer ju så. Den skrämmer ju. Det skrämmer mig det du pratar men det är om. Och ändå kan vi inte låta bli. Nej. Och fascineras av. Vi har ju alltid fascinerats av det skrämmande också. Det kan man gå till vilken myt eller folksaga som helst, så är det ju det otäckaste som också är det mest fantastiska. Så att vi både dras till det och stöts bort av det. Och där har ju rymden rymden är ju ett mytologiskt rum också i vår samtid. När vi nu sedan ett par hundra år vet att jorden ligger inte i centrum av hela universum med lite stjärnor omkring sig och måne och sådär, utan jorden är ett litet dammkorn i den här jätterymden, och det är klart att det är skrämmande. Och det är klart att det samtidigt blir den nya mytologiska, eller nygammal, för stjärnbilderna har ju alltid haft en plats i mänskliga mytologier, alltså så länge det har funnits människor, men också på ett nytt sätt, alltså våra tankar om utomjordingar, föreställningar om utomjordingar som antingen, de är frälsare, de har kanske till och med skapat oss, anser vissa, och satt oss här och kommer tillbaka för att hjälpa oss utan att vi vet det. Medan andra tänker på utomjordingarna som ett hot och en fara. Finns de? Statistiskt sett borde de finnas. Och lika statistiskt sett är det därmed en paradox att vi än så länge inte har stött på några. Så det är ju spekulation, men frågar man mig så jag tror att det finns intelligent liv där ute. Det vore jättekonstigt annars, med tanke på hur stor rymden är. Och kontra med det som du är redan inne på nu, Fermis paradox. Om det nu finns liv där ute, var är alla? Ja, var är alla? Varför får vi inga indikationer på att de befinner sig någonstans där ute när vi nu har de här långdistansteleskopen som spanar väldigt långt ut i världsrymden och så vidare och så vidare. Så att det är en paradox. 6 år gammal började fascineras av rymden. Några år senare nu då. Med allt du har läst, allting du har tänkt och pratat, umgått med folk som kan rymden, varit i rymden och allting. Hade du kunnat föreställa dig då att du skulle jobbat så mycket, tänkt så mycket, varit så mycket i rymden i din egen skalle? Det var nog väldigt självklart för mig från början att space is the place, som det heter i någon sån här jazzlåt. Men dels är vi ju rymdvarelser allihopa. Även vi här på jorden lever ju i rymden. Så att
omöjligt att inte intressera sig för den plats där man faktiskt befinner sig i det stora perspektivet. Och så att det har nog varit självklart för mig att rymden alltid kommer att vara någonting som sysselsätter mig mentalt. Jag har skrivit dikter om rymden, jag har mycket rymd alltid i tankarna och i görandet. Och att vi alla är rymdvarelser, det tyckte jag var... Det kändes både spännande och stort. Det är ett faktum. Maria Kyrchens text finns att läsa i sin helhet i sikt nummer 4. Mot stjärnorna, mellan dröm och verklighet. Det finns mycket annat läsvärt också. Stort tack Maria. Tack, verkligen. Och jag hoppas att ni som lyssnat känner som vi. Det är skönt ibland när tankar får dröja kvar och stanna lite längre. Tack för att ni har lyssnat. Vi hörs nästa gång. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.